Välkommen till Tech Days. Imorgon då slår vi upp dörrarna och hälsar välkommen till Tech Days 2011. För tredje året i rad har vi fullsatta hus. Vi kommer att vara nästan 1800 människor på plats här i Örebro. Vi arbetar för fullt här inne på konventum idag för att allt ska bli så häftigt när ni kommer hit imorgon. Och för er som tyvärr inte fått plats på Tech Days eller inte kan delta, så kan ni vara med oss på nätet. Vi finns på www.techdays.se där ni kan kolla in foton, intervjuer, Twitter med mera. Eller också följer ni oss på Twitter med hashtag TD2011. Så jag hoppas att vi ses i Örebro imorgon eller på nätet.